Därför väljer doktor Mikael och Lotta Engberg att lämna landet. Perfekt. Doktor Mikael och Lotta Engberg älskar att resa. Under deras dryga 2 år tillsammans har de varit i ett flertal olika länder, och nu kan de även bocka av USA på den listan. Här är anledningen till utlandsresan. Det har gått mer än 3 år sedan nu som Lotta Engberg, 60, gick ut i en intervju och sa att hon hade kunnat tänka sig att dejta den där soldoktorn i TV4s Nyhetsmorgon. Mannen i fråga var ingen mindre än doktor Mikael Sandström, 64, och Lotta kände att hon behövde ta kontakt med honom för att be om ursäkt för uttalandet i den uppmärksammade intervjun. Så hon skickade ett sms. Jag satt länge och fnulade på det. Jag påpekade att det var skottdagen, och det är den enda dagen som flickor får fria. Om mannen inte vill ska han enligt tradition köpa en sidenblus till flickan, så att hon blir fin och kan träffa någon annan, berättade Lotta i tillsammans med Strömstedts. Lotta Engberg och doktor Mikaels resor. Sedan dess har mycket hänt för paret. Idag är de sambos och bor i den gemensamma villan utanför Göteborg med Lottas hundar. Att det blev just Göteborg är för att Lotta jobbar med bingo. Men framförallt behöver de vila upp sig inför den kommande sommaren som alltid är hektisk för Lotta i och med Lotta på Liseberg. Jag laddar med lite semester innan. Det blir perfekt, säger hon. Hent har sökt doktor Mikael för en kommentar.